Maja Reinschad, hur är det att vara på plats på en parasportgala? Det är fantastiskt roligt. Jag ser mycket fram emot den här kvällen. Och mycket också att träffa människor. Du är själv nominerad till i två kategorier, förebild och kvinnlig idrottare. Hur ser du på dina möjligheter att ta hem ett pris här ikväll? Alla har gjort fantastiska bra prestationer bland de kvinnliga idrottarna. Det är ju tuff konkurrens. Så att det är bara roligt att vara nominerad bland dem. Självklart hoppas jag på ett pris, men vi får se. Årets förebild är jättehedrande att vara nominerad i. Där är det två stycken som är så extremt bra förebilder också. Så att där är det bara hedrande att få vara bland dem. Ja, jag tänker det just, alltså förebild är ett ganska starkt ord om man så säger. Är det den kategorin du håller tyngst av de två? Jag tänker mig att det är två helt olika saker. Förebild har inte bara med det du gör på idrottsarenan. Det har mycket med vad du speglar utåt och vad du betyder för andra. Medan kvinnlig idrottare, det har mycket med min prestation att göra. Så att jag tycker inte de går att jämföra med varandra på det sättet. Rio var ju en stor framgång får man väl ändå säga för dig. Hur ser du själv tillbaka på mästerskapet? Ja, men jag ser tillbaka på det med nöjdhet och så fantastiskt. Det var så roligt att få köra hela vägen och att få känna jag har satsat för det här i 4 år och jag kommer hela vägen i mål. Jag kommer hem liksom 4 gånger så många medaljer som jag ens hade kunnat drömma och tänka på. Så att det är bara glädje. Med tanke på Rio ser du dig själv som galans drottning här idag. Det är många som gör det tror jag. Ja, ska vi räkna medaljer så ska jag nog säga så. Ja, det är bra. Vi önskar en trevlig kväll. Tack så jättemycket.